God morgon. Ja, fått smyga lite ut ur hotellrummet. Här är ju på konferens med mitt riktiga jobb, som jag brukar säga. Och vi har konferens här i Båstad om 2 timmar och en kvart. Just det, nu kör jag fel. Och jag har hört av mig till odjuret Axel Holm. Riktig jävla häst. För att fråga om inte han ville träna lite. Och det är klart han vill träna. Jag är på väg till Mellby nu. Fan, där jag typ spelar padel för de första gångerna. Jag åkte på ett camp med deportista där. Det kan jag rekommendera om du är helt ny på padel, så kolla in deportista. De är duktiga på camps. Det är gött när man är ny i padel. Att åka på en sån grej, för då får man mycket matchspel och lära känna folk och sådär. Och träning. Det var faktiskt Pablo som var tränare då. Lille Pablito. Jag är sur med 2 U är annars en klassiker. Jag har gjort en meme på dig när du var ny på jobbet. Ja, det är sant. Så nollade jag honom genom att göra en meme där han var glad, är det glad? Och sen fint är det här då! Det är för intet som du kallar sig där. Fan, vilken morgon vi har framför oss. Mellby Padel Center ligger här framme i diset. Ingen vaken nu. Simon Vasquez ligger och kliar sig. Nej, det gör han inte. Jag skojar det bara. Byggs det utebanor? Här byggs det utebanor. Allé, allé. Jag kan garantera att Axel Holm har varit här i 25 minuter och värmt upp. God morgon, Axel Holm. God morgon. Är det här tidigt eller? Ja. Inte för dig va? Ja. Jag förklarade precis att du har säkert varit här i 20 minuter och värmt upp. Ja, precis. Nästan. 10 minuter innan i alla fall. Ja. Han är exemplarisk. Kolla här, han har till och med miljövänligt, en fin liten Pascal-box. Ja, klass. Klass. Hur länge har vi kört? Vi har kört typ en timme. 65. Ja, en och en kvart. Ja. En timme och en kvart avklarat. Vad har vi gjort idag då, Axel? Jag stod på nät. Patrik stod där bak. En timme och en kvart. Jag agerar som vägg. Och ja, Patrik agerar också som vägg. Fast där nere. Exakt. Försökte hålla igång bollen så gott det gick. Totalt så fick han tillbaka 15 bollar på en timme och kvart. Träning innan. Hur mycket tränar du nu då?
till ett pass om dagen. Ja. Men inte så mycket mer kanske om en timme. Men spelar mycket med José som är min tränare då. Ja, precis. Han håller till i Mjölby, va? José. Ja, jävligt fina anläggningar alltså. Men det är grymt ju. Ja. Sjukt nice. Är ni här nere så besök Mjölby och besök sportcentret. Det är grymt, är det. Riktigt bra. Bra för mig att få köra lite. Du är en riktig krigare. Gillar vi. Han har sjukt bra Instagram också. Det måste ni kolla in. Kolla. Det är den bra. Besök den. Följ honom. Gör det han försöker göra. Kolla på Danne. Han har blivit smidig som en katt tack vare hans Axels utmaningar. Jag tycker det här är lite spännande. Alltså. Sätter vi på potatisen här ute på spisen. Mm. Hur vill du ha dem tillagade då? Ja, rätt så bra. Ja. Man väljer, välgjorda. Välgjorda, ja. mycket olja. Mycket olja, ja. Mycket smör. Det är gott. Ja. Så sätter man fast dem och sen så väljer man vad man ska få tryck då. Sen får jag hämta pumpen då, så sätter man den här och så ser ni här. Man kan använda det till både paddel och tennis. Ja, okej. Okay. Så står det på den där då, paddel. Tar ungefär upp till 2-3 minuter att fylla på den och 2-3 minuter att ta ut luften i den. Grymt ju. Ja. Sådär. Det blev ju en fin start på den här dagen. Jag har ju som sagt konferens här i Båstad med mitt jobb. Och jag hörde av mig till Axel och frågade om han ville köra lite ett morgonpass. Jag vet att det är en morgonpigg kille. Några bollar tillbaka fick han. Så vi fick svettas lite och det är ju ibland det enda man behöver. Men fan, det är jävligt gött att få in ett morgonpass alltså. Det kan jag rekommendera. Och är ni nere i Skåneland så är Mjölby Paddelcenter ett grymt center. Besök det. Finns på Playtomic. Det ska nog ordna sig. Det är en jävligt fin dag. Som alltid när man börjar med paddel så är det en fin dag. Det ser ut som att de ska bygga några utebanor här i Mjölby. Fint. Jag är tillbaka för sitta ner lite konferens, därför så får det så jävla gött att få in lite träningspass nu innan. Så man inte bara sitter och dricker kaffe och äter kakor hela dagen. Det går ju inte ju. Tja gubben! Tja vloggen! Hur ser det ut på Instagram? Okej, ska vi kolla? Ska vi se vad folket säger? Varför sa du inte till att ta ner kepsen? Han kör alltid så, han är king. Ja, king. Jag gillar det. Nu ska vi se vad Instagram... Oh, 93%. Jag sa 94. 700, jag ska säga. 791, ja. Jag röstar ju nej. Såg du eller? Nej, nu heter du. Ser du? Ja, nu ser jag. 791, ja. 62, nej. Ja. Så nu, det vi ska göra nu är att vi ska leta upp de här 62 personerna. 72 personer ska dö! Blocka dem! Alla andra 700, ni får en gratis PT-timme av Simon. Skicka DM till honom och hämta ut den bara. Nej, men det är klart att du ska börja blogga. Ja, det tycker jag. Du kommer bli stark i högarmen. Jag tycker det. Jag tror det kan vara... Det kan vara kul. Det kan vara riktigt kul. Det kan vara kul. Och jag tror folk har uppskattat det. Helt säkert. Får ni se vad jag ser, att det är riktigt många dagarna ända, det är värt alltså. Det gäller att bara hitta bra content. Du är bra content. Det får vi se. Det tror jag. Men... Ja, alltså, med tanke på Anis och allting, det borde vi köra med det. Margot, men ändå tackar han, ändå svarar han nej. Ja, exakt. Vilken jävel. Många åsiktsmaskiner här runt omkring oss. Han jobbar två håll. Det är många som kollar snett för att jag sitter så här med en kamera nu, men... Det är en så att in och stressa honom om att fråga honom. Om ni ser det här nu och han inte har startat vloggen, så gå in och skriv på hans senaste bild och fråga: var är vloggen? Gör det nu. Tack för idag. Och framförallt en arbetslös. Ja, solen håller sakta men säkert på att gå ner här över Hallandsåsen. Och jag är på väg hem från Båstad. Jag har väl varit i Helsingborg och hälsat på lille Simon som ni såg. Försöker övertala honom att börja vlogga. Tycker att han kommer kunna göra en bra YouTube-kanal, och ju mer vloggar och ju mer paddel vi får, ju bättre är det ju. Det är ju bara kul
Och sen kommer nog ändå vara jag som hjälper honom, för att han är ju lite handlingsförlamad. Nej, förlåt, han är bra på paddel. Och så kanske jag är lite bättre på vad det gäller klippa och sånt där. Så det kan vara att jag hjälper honom lite med det. Jag hoppas ju det, för jag vill att han ska komma igång med det. Det har varit kul. Dags att runda av. Sjukt tacksam för alla som hör av sig. Det är jäkligt kul att ni skriver och att ni följer. Fan, redan över 3000 personer som har subscribat till kanalen. Men det är dock 80% som inte subscribar som kollar. What? Kom igen! Det hjälper jättemycket om ni orkar subscriba, och om ni gillar, bara om ni gillar, så får ni gärna lägga en like på videon också. Det gör ju för den här algoritmen, folk hittar den och det är bra, det blir win-win. Så att jag kan kanske ha råd att köpa lite stabila kameror så ni slipper få det här skakiga, lite bättre ljud. Och ja, bättre. Så likea, subscriba, fortsätt kolla om ni orkar och vill. Och hör av er om ni har några frågor eller bara vill säga hej. Sjukt kul när ni skriver till mig. Och glöm inte att spela riktigt mycket paddel. Så får ni ha en fortsatt bra dag. Tack för mig. Ciao!